Mitt namn är Stefan Mattbäck. Jag där kommer från Korsholm i Österbotten. Jag har rötter i norra Österbotten. Och det här, jag tog studenten från Korsholms gymnasium. Så det där, jag studerar geologi då, eller har studerat geologi här. Och nu är jag forskare. Nu blir jag en ung forskare då på 27 år. Det där, geografi och geologi så sitter nog lite ihop. Men det är inte samma sak. Som geolog så vill vi förstå det här geologiska systemet, det här berggrunden, sedimenten och de här olika sfärerna som bygger upp vårt jordklot. Hur det här sitter kontinenterna ihop, hur rör de sig och hur har de suttit ihop någon gång i tiden? Hur kan vi förutspå vulkanutbrott, jordbävningar och så vidare? Jordklotet är ju 4,6 miljarder år gammalt, 4600 miljoner år. Och det där, det är vårt enda hem, så vi måste försöka att det här använda det så vettigt som möjligt. Vad vi vill göra som miljö och kemister att det här se till så att våra det som vi gör på det här jordklotet inte har allt för stora konsekvenser för framtiden. För problemet är ju att vi blir fler och fler. Vi har mindre och mindre naturresurser. Och de här miljöerna som vi bor på, de här ekologiska systemen, så det är väldigt väldigt det här köra. Så mitt forskningsområde inom geologin så är då miljö och kemi. Vi kollar mycket på vatten till exempel, att vilka geologiska processer påverkar vårt vatten. I Finland så är det ju intressant att vi har ju landhöjning här. Tänk er att i Österbotten så stiger landet upp från havet ungefär 1 centimeter per år. Och tänk om du slår ut det på geologiska tidsåldrar. Vi talar inte om några år då, utan vi talar om tusentals år. Så då blir det ganska mycket. Just i de här gamla havsbottnarna som då nu kommer upp ur havet så har väldigt, väldigt svavelrika sediment bildats. Fortfarande håller på idag så bildas de här svavelrika sedimenten. Men de bildas bara på vissa ställen. Och det här, och de kommer ju upp då förstås. Så de har kommit upp ur havet nu sedan 8-10 000 år tillbaks. De är helt okej, det är ingen fara så länge de kommer i kontakt med syre som finns i atmosfären. Men så fort som syre tränger in i de här sedimenten då de kommer upp på land, så då börjar de att det här läcka ut svavelsyra och tungmetaller. Och det är egentligen det som sker, en oxidationsprocess. För i de här svavelrika sedimenten så har du typ av en sorts mineral som kallas för järnsulfider. Men de här järnsulfiderna som finns i de här sedimenten, så då de oxiderar, så då blir det just svavelsyran. Och svavelsyran i sin tur så sänker pH. pH sjunker till sådana nivåer som till exempel ättika eller apelsinjuice. Så vi kallar egentligen alla sulfidrika markmaterial som just är kapabla till att skapa stora mängder svavelsyra, så kallar vi det syra sulfatjordar. Vad jag försöker göra som miljögeolog är att hitta de här skadliga sedimenten. Och sedan förhoppningsvis resultatet av min forskning så kommer att hjälpa oss att sedan i framtiden hitta på metoder för att minska på de här utsläppen så att de kanske är. Så den där forskningen som jag håller på med, så den innefattar också väldigt mycket fältarbete. Och då just mitt forskningsområde, mitt studieområde, så är egentligen hela den finska kusten. Men sedan när du har dina prov så fortsätter ju analysen i laboratoriet. Du kollar sedan efter labbanalyser, så kollar du på data och så gör du dina slutsatser. Och sedan producerar din artikel eller ditt forskningsmaterial där. Men det som är viktigt med geologistudierna också så är ju det här med att vi gör en hel del exkursioner. Att vi faktiskt får vara ut på fält och se saker. För jag själv var bland annat ett halvår i Texas och studerade. Och det har varit superhäftigt. Jag tänkte att få se dinosauriespår i gamla bergarter, gamla sedimentära bergarter. Och vi har folk som har varit i Norge och som idag jobbar på oljeborrplattformar. Det har funnits exkursioner i Japan, USA, Grönland. Så geologi så tycker jag att det är häftigt, just för det blir som en hel cykel med fältarbete och du får vara med som på hela kedjan.